När du väljer att göra en pedagogisk studie så behöver du välja ansats. Det betyder i stora drag hur du arbetar, hur du kommer att analysera ditt datamaterial och hur du kommer att tolka ditt datamaterial. I vanliga fall talar man om kvantitativa eller kvalitativa ansatser. Och med tanke på din kandidatavhandling så är det helt tillräckligt att du väljer endera kvantitativa eller kvalitativa och beskriver vad det innebär ur ett forskningsperspektiv. Man kan säga att en kvantitativ ansats strävar efter att förklara omvärlden, medan en kvalitativ ansats kan sträva till att förstå och ibland till och med förändra världen.